Hej på er och välkomna. Idag så ska jag göra en bild versus verklighet. Alltså jag minns inte, alltså hjälp, jag kan inte prata, jag är så overwhelmed. Nej men jag minns inte när jag gjorde en sån här sist. Vi kan ju kolla, alltså det var fett himla länge sedan. Jag minns att jag gjorde det på en butik som heter All Pretty Girls Boutique. Ett halvår sedan. Generellt så var det fett länge sedan jag gjorde någonting som har med kläder att göra. Jag tror att det var den senaste klädvideon jag gjorde. Jag ska kolla när jag sist gjorde en haul. Ja, det var 9 månader sedan, så att it's been a while. Men ni vet ju att jag har ju verkligen evolved i min klädstil som ni har sett. Och jag älskar färg, jag blir så glad av det. Och här hänger det ju väskor. Har verkligen hittat den här kärleken till färgglada kläder. Lite unika kläder med mönster och såna saker. Jag tycker att det är så roligt. Jag brinner ju för mode så himla hårt. Jag älskar att ta fina bilder till Instagram och inspirera andra med den här klädstilen som jag har. Och det är någonting som, jag vet inte, alltså färg, att ha färg runt omkring mig är någonting som jag bara blir otroligt glad av just nu. Jag älskar det. Och i och med detta så är det ju väldigt roligt att kika på nya klädhemsidor. Och då är det nämligen så att den här hemsidan som vi ska prova idag, alltså jag har kollat på den i så många månader. Och jag har funderat, och ska jag inte prova? För man vet ju inte, för det är liksom det med storlekar, kommer det funka eller inte? Och det är väldigt synd ifall det inte funkar. För med vissa hemsidor så kan man inte riktigt skicka tillbaka kläderna. Jag pendlade länge och sen bestämde jag mig att nej, alltså jag älskar deras kläder så hårt att jag måste prova att beställa därifrån. Så det har jag gjort och idag ska vi prova de kläderna och se hur de ser ut. Och på hemsidan det ser ut vara en riktigt bra kvalitet och så att jag är skittaggad på att prova dem och se ifall det verkligen stämmer. Så ja, hemsidan vi ska prova är ShopCider. Helt magiska kläder, så att jag är så taggad. Det jag kan först börja med att säga det är att jag behövde inte betala tull. Men det är väldigt olika. Ibland så råkar man på det och behöver betala tull, ibland inte. Jag har en klädhemsida som jag har pratat en del om på typ, eller ni har sett nog via Instagram, det är Adika. Och där är det så att ibland behöver man betala tull, ibland inte. Det beror på lite så här vad man råkar ut för liksom. Så ja! Ska vi sätta igång? Jag är så taggad. Jag vet inte riktigt vad jag ska börja med, men jag tänker att jag kanske kör uppifrån och ner i påsen kanske. Jag ska nog sätta på mig något annat än mjukisbyxor. Jag är inte så förberedd på det här. Vart är mina jeans? En sekund. I can't find my jeans, everybody. Nej, men de är inte här. Nu har jag satt på mig den första tröjan. Alltså, titta på den här. Hur fin är inte den här? Alltså det är ett hjärta på helt enkelt. Ser ni? Och den här har de i flera andra färger. Jag vet att de har den i blå och i grön. Jag tror att de har den i brun också. Den är otroligt mjuk och väldigt så här nice i materialet. Alltså den känns exklusiv. Det är inte sån här dålig stickad tröja. Kan även påpeka att jag färgade mina ögonbryn igår. Därför är de mörka. Men det kommer lägga sig. Men här ser den ut när man dratt ner den. Stoppa in den lite. Så fin. Den här tog jag i storlek S. Det som är tråkigt är ju att de, jag tror de bara har SML i storlek. Ofta så brukar ju hemsidor ha åtminstone XL, men de här verkar inte ha XL heller. Vilket är väldigt bad, för att då blir det väldigt limiterat. Ja precis, de har bara 3 storlekar. Men jag tycker att materialet och kvaliteten är skitnice, alltså det här känns så bra. Och vill man ha en lite mer oversized så får man väl gå upp en storlek, men jag är skitnöjd över hur den här ser ut. Okej, nästa plagg är, nu ska vi se, jag ska knäppa den här knappen också. Ja. Nästa plagg är en blus. Alltså jag vill ha fler blusar för att jag har typ inga blusar som är liksom färgglada. Jag har typ vita blusar and that's it. Så jag ville ha lite blusar, så här har vi en. Nu ska vi se här. Ni ser, alltså den här är väldigt, väldigt stor och jag har i storlek S, det är den lägsta eller minsta storleken de har. Men den är i en superfin ljusblå färg med svarta prickar. Älskar att det är puffsleeves, det har en fin sån här krage, alltså den är ju jättegullig. Men den är ju väldigt, väldigt stor på hur den ska se ut.
Så att jag hade typ kunnat ta den här till ett par leggings. Hade varit jättefint. Eller att man tar och drar upp den här lite. Ska se. Men något sånt här typ. Det var ju jättefint. Ni ser. Så kom den upp lite i midjan. Men själva... Alltså den ska ju se ut så här. Det är inget så här fel i själva blusen, utan det är så den är gjord. Hade jag haft en typ större storlek, men jag typ tagit M, då hade jag säkert kunnat ha det som klänning. That would be real pretty. Men armlängd och sånt är jättebra, så att det är så den ska se ut. Superfin är den i alla fall. Ska se om man kanske kan, om man öppnar upp en knapp här. Så här, och sen så bara ner i byxan. And there we have it! Så bra! Jag tycker den är så fin. Materialet är jättenice. Det är liksom ett mer tygigt material. Det är inte så här blusigt om ni förstår. Men den är så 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 fin. Jag älskar den. Kolla. Man märker med de här kläderna att de är bra gjorda. Det är inte massa typ så här trådar som hänger här och var. Liksom som man har sett med vissa andra hemsidor. Jag tycker att kläderna är affordable. Jag tycker att de här priserna är bra, för mig i alla fall. Jag är inne här och kikar på hemsidan, i och med att de är väldigt unika, de här plaggen. Och det är inte någonting man kan hitta bara typ på H&M eller sådär. Alltså det är verkligen unika grejer. Och jag tycker att de har ett bra pris för att vara så unika som de är. Så jag tycker vi tar och slänger på oss nästa plagg. Okej, nästa plagg vi har är det här linnet. Min ton åkte upp. Det här linnet tog jag i storlek M. För att jag var lite tveksam när jag kollade på hemsidan vilken storlek jag skulle ha. För att jag ville liksom inte att den skulle vara snortajt och att den skulle bli för kort upp så här liksom. Men ja, den är lite så här åt det pösigare, men jag tror att det bara är bra. Så jag vill inte att det skulle vara för tajt och att den skulle bli för kort och sådär. Så att jag tycker att längden blev jättebra och den är alltså så så stretchig. Ni ser, den är då vit, den är ribbad, den har såna svarta kanter, vilket jag tycker är en sån snygg detalj. Ja, som jag har nu kan man styla den till ett par simpla jeans, eller att man tar någon av de här färgerna och sätter på neddelen, om man ska säga. Exempelvis om man har ett par rosa byxor, kan man ha på rosa typ kostymbyxor, skitsnyggt, eller ett par grön eller blå, en blå kjol. Alltså ni märker att man kan göra mycket med den här för att få in mer färg sen. Så att jag är svinnöjd med den här. Den är jätteskön i materialet. Jag är så nöjd med den här. Och den är nice för att den är så stretchig liksom. Så att flera kan ha den. Likaså med den blusen som var där. Det var ju väldigt nice. Nästa plagg är en stickad väst. Jag tycker att det är väldigt, väldigt snyggt med stickade västar. Men jag har inte hittat någon som jag känner... Hjälp vad katten håller på nu. Jag har inte riktigt känt någon som bara... Wow, det här känns verkligen någonting som jag hade kunnat vilja köpa. För att jag ville ändå ha någon liten färg och sådär. Något unikt och sådär. Och när jag hittade den här på Shopsider... Alltså, jag dog inombords. För att den är så fruktansvärt snygg och unik. Och det är... Den här västen, ni är väldigt högt upp ser jag nu. Den här, alltså hur snygg är inte den här? Så det är en typ smiley på både fram och baksida. Så här ser den ut, jag tog storlek M för att jag ville ha den lite så här oversized. För jag var lite tveksam på sidan, för jag tänkte att ifall jag hade tagit S, jag ville inte att den skulle vara liksom så här tight, utan jag ville att den skulle vara pösig liksom. Men nu när jag ser den här så hade jag ju absolut kunnat ta S. Det hade nog inte varit något problem för att den är liksom oversize i storleken. Men jag tycker den är skitsnygg. Riktigt nice är den. Tänk den här till en gul väska. Så snyggt. Så att jag är så nöjd med den här. Den är inte stixig, den är jättebekväm. Bra tjock, alltså bra kvalitet liksom. Den är rejäl liksom. Den är inte genomskinlig, eller vad man ska säga, i det stickade liksom. Och i och med att den är väldigt, alltså ni ser, den är väldigt stretchig och så. Det gör jag trots att de bara har tre storlekar, så den här kan ju flera ha. Nej men alltså, ja. Nu tar vi och slänger på nästa plagg. Nästa plagg är också en väst, typ. Alltså jo, men det är typ en väst, eller det kanske är mer ett linne. Den här tog jag i storlek M för att jag var lite osäker på hemsidan. Men jag hade absolut kunnat ha en S. Ni ser att den är lite pösig, men jag tycker att det är fint. Den här är ju betydligt mycket tunnare i materialet, så att det blir ju mer som ett linne och inte mer som en väst liksom. Den är då i en krämfärg med de här
rosa hjärtarna. Och det är nice för att de här svarta konturerna, de är liksom broderade på, så att det blir den här texturskillnaden liksom. Så det tyckte jag var jätte nice detalj. Oj, nös du nu, Kasper. Jag älskar liksom att det är den här hot hot pink. Och tänk då vad snyggt det blir om man har liksom ett par typ kostymbyxor som är i den här rosa färgen. Det hade varit så snyggt. Riktigt snyggt, så att jag är så nöjd med det. Alltså jag är nöjd över allting, alltså jag är typ i extas. Jag är dock väldigt nervös över byxorna, för att det är alltid svårt att köpa byxor på nätet generellt liksom. Den är ju galet stretchy. Den här tröjan, alltså jag för mig att det är typ Zara som hade en sån här. Och jag kollade på den så länge på deras hemsida, men jag köpte den aldrig. Hittade den inte sen. Och sen så när jag såg att Cider hade den här, alltså jag dog. Alltså ni ser ju hur fin. Alltså jag älskar liksom det här mönstret, så som det var på den här tröjan, den orange-blåa. Ser, alltså den är ju i gul och blå och ja, hög i kragen, eller vad säger man? Tight här uppe. Ja. Kör någon, alltså jag är så nöjd. Och jag tycker att det är nice, den är inte för lång. Oh, nej men alltså. Vi ser ju på den här. Den är ju så snygg. Så den är ju så bekväm också. Och det är det som är så nice, att materialet, det känns väldigt lyxigt. För att det är liksom, jag vet inte hur jag ska beskriva det. Det är väldigt kompakt i det stickade liksom. Att det känns väldigt exklusivt typ. Ni ser alltså, de har bra stretch alltså. Nästa topp är den här mesh. Toppen som är orange med massa olika färger på blommor. Och den här är ju då som sagt i mesh. Så att jag satte på den för att jag ville se liksom hur det hade sett ut med bara en BH. Och jag själv är väl inte jättebekväm med det, så att jag hade haft ett linne under. Eller så kan man ha den här med typ en t-shirt över, en vit. Det hade varit riktigt snyggt att man ser ärmarna. Men så här ser den ut i alla fall. Den är så fin. Så att jag får hitta något nice linne att kunna ha under. Jag har inte riktigt tänkt så långt. Men jag älskar färgen. Jag har som sagt ingenting, alltså typ ingenting orange. Jag har en orange blus som ni har sett i någon video. Men jag gillar verkligen orange. Och tänkte här till en orange sminkning. Det har varit nice. Nu har jag lila och gult. Men ja, jag tog den här i storlek S. Den är lite stretchy. Ja, jag tycker om den. Den är fin. Unik. I love it. Nu har vi en till blus som påminner om den blåa prickiga. Blåsvart prickiga som jag provade förut. Och då har vi då den här. Så den har ju lite samma, vad säger man, samma fit så att säga. Den har inte knappar här fram, utan den har bara så här med den. Du sett? Men den har en krage, alltså den är helt magisk. Alltså ser ni på den här kragen och all den här brodyren, alltså wow, vad fin. Wow. Och det jag tänker mig är att man på något sätt får in den så här. Men alltså något sånt här så den kommer upp lite. Alltså så fin. Jag gillade verkligen den här, som sagt, jag har ju velat ha lite mer blusar och så. För att jag har inte så många alls som jag är med färg liksom. Så att den här, jag känner mig så fin i den här. Och så med det här, den här kragen, nu är den lite skrynklig, men det är för att den kommer direkt ur förpackningen. Men alltså kragen, alltså det känns lite så här princessy. Nu har vi sista toppen innan vi har två byxor. Jag beställer bara två byxor. Jag är lite mer så här säker när jag beställer toppar och sånt, för det är lite lättare att kunna tänka, men den här storleken borde ju funka och lite så här. Min byxor däremot, alltså då är det så svårt. Så då tänkte jag att jag köper två byxor. Prova ut storleken, se hur det ser ut. Och så vet jag det framöver. Men nu först den här tröjan. Den här är i storlek S. Så att den är väldigt oversized. Ni ser ju, alltså, den kan ju väldigt många ha. Ni ser ju vilken, alltså ser ni vilken stretch det är på den här. Och den finns ju som sagt i SML. Ni ser ju. Hur himla fin. Alltså man kan ju ha den så här bara för sig, eller så kan man ha en blus under, lite vad man känner för. Men den är då rutig i ljusblått och vitt, och den har ju de här fantastiska knapparna. Ser om ni ser. Alltså ser ni på de här? Hur mycket bling? Jag har velat ha någonting med såna knappar, för det har varit lite, jag har sett tröjor med sånt, men jag har inte hittat någonting som jag fallit för, men den här, usch. Jag faller pladask.
Alltså den är så fin, alltså jag älskar den. Alltså jag kollar hela tiden i viewfindern och spegeln. Alltså jag kan inte få nog av de här kläderna. De är så himla fina och unika. Ni ser ju. Och återigen, alltså de här stickade tröjorna, de är så bekväma. Inte stickiga whatsoever, men de har ändå alltså tjockt med tyg liksom. Men att de inte de, alltså de ser liksom, vad säger man, luxurious ut. Att de, det är kvalitet. Det är inte så att oh, man ser igenom typ. Om ni förstår. Nej, jag är så nöjd. Så nöjd. Okej, nu har vi de här byxorna. Jag blir jättenervös. Oh, ja. Let's do this, shall we? Alltså hörni, jag dör. De passar mig. Alltså, jag typ dör. Det är ju liksom det här med när man beställer på sina sidor. Alltså man vet inte vad man får för storlek. Alltså, I've learned the hard way. Alltså vad jag har märkt med typ sådana sidor är att ta en storlek större i byxor. Det är det jag har gjort i alla fall. Och jag brukar ha S 36. Så jag tog M. Och det kör jag på att vika också. Jag kör alltid M i byxor här. Men i alla fall, nu ska ni få se. Jag är så i extas. Alltså kolla på de här. Hur fina. De är tajta här uppe, så lite utsvängda. De är stretchiga. Är de. Ni ser. Zebra. Rosa, svart. Ja, ni ser. Så fina, jag älskar dem. Jag har velat ha ett par sån här zebraktiga. Jävligt vad konstigt det ser ut när jag har fisheye. Nej men jag är så nöjd med de här. Så fina, kul att de passade. De har typ ett litet märkligt material dock. Som är lite typ elastiskt. Alltså, det är inte typ kostymbyxematerial. Den är lite mer övande. Men de är jättefina i alla fall. Och nu till det sista plagget som är ett par byxor. De här byxorna. Så det är typ som en kostymbyxa. De är högmidjade. De är utsvängda här. Där nere. Och de är då brunblå. Så fina. Tänk de här till liksom någon blå, ljusblå topp liksom. Det hade varit riktigt, riktigt fint till det här. Och ja, alltså de sitter ju jättebra och... Återigen, alltså de har det här stretchiga tyget. Pretty! Man sitter bra här bak också. Jättenöjd är jag. Wow, honey. Alltså, jag är så nöjd. Alltså det är helt sjukt att allting passade. Alltså det trodde inte jag, för det är verkligen så att när man första gången beställer från en ny hemsida, alltså man vet inte vad man får och hur det ska sitta och allt det här. Men alltså att allting passade, det gör mig jätteglad. Min plånbok också. Men alltså jag är så nöjd över varenda plagg. Alltså kvaliteten är skitnice. Det är verkligen plagg som passar mig. Känner jag väldigt lysaiga. Så att den här hemsidan får verkligen en riktig tummen upp. Och jag tycker att det är nice att mycket av plaggen är otroligt, otroligt stretchiga. Så trots att de har SML så är det ändå att det funkar ändå, tror jag. Det får man ju prova själv. De här typ västarna och sånt som jag hade. Jag hade ju ändå... i storlek M. Jag hade kunnat ta S. Och alltså den M hade funkat på L och så vidare. Så att det tycker jag ändå var bra. Trots att de bara har tre storlekar på hemsidan. Men tyckte ni att det var roligt med den här videon, så ta jättegärna och tryck tummen upp och kommentera. Tusen tack för att ni kollade. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!